Ja, nu står det räck. Ja, bra. Då har man alla kattnoder. Nu är jag uppe vid Stensjön igen. Vi har haft 4 dagars nästan stormvarning. Men idag fick vi en underbar dag här vid Stensjön. Och det är Bert-Arne här som filmar det nu. Och jag var lite sugen på att kasta med lite längre lina idag. Så då tog de fram med mitt gamla Daiwa Lochmor Z 15 fot klass 10. Och där har jag hängt på en Century Stealth 60 fot 42 gram. Och det fungerar jävligt fint detta också, men det känns ju i armarna de här tunga spöna. Jag ville bara köra en liten jämförelse här för att jag ska sedan, jag kastar färdigt här, ska vi sätta på en av mina favoriter. Och det är naturligtvis Rio Scandi Varsity. Ja, nu har jag ingen tid, men jag ska sätta på den liggan jag har. Så får vi se hur den känns på det här. Det fordrar en hel del för att få igång det här skit. Men det fungerar också, det kastar ju jättefint. Men som sagt då, det är ingenting jag skulle vilja gå med en hel dag och fiska. Absolut inte. Och nu är det så att jag har satt på en amnesia skjutlina på denna. Och det har jag gjort bara för att den andra skjutlinan har krackelerat. När de gör en lina helt så här, så nu klumpen grov så kommer de ner till skjutlinan och så är coatingen så oerhört tunn då, va. Så den krackelerar ganska tidigt. En amnesia fungerar jättefint också. Men man ser på de här gamla spöna, de hänger fortfarande med fastän de har en vikt här som inte finns på dagen moderna spön. Ja, fick jag gjort några släng här. Nu ska vi byta denna linan emot en amnesia varsity. Ja, tack!